Eh, ja, Elisabet Lindberg, Helsingborgs stad, eh, är så att säga sist, absolut sist på repet. Eh, jobbar på drift och underhåll, alltså tar hand om eh, saneringsfasen. Eh, har hand om kusterna i Helsingborg. Eh, allt. Städning och så vidare, till badvatten, erosionsåtgärder och så vidare. Eh, har varit ansvarig i åtta år. Innan dess så kom jag från eh, grön, den gröna sidan. Så Jag kunde inte ett smack om det här. ska Jag säga eh, Åkt in på ett bananskal. Jag kan ingenting om stränder. Eh, det är ingen annan som kan det ändå. Så att, kör du, ungefär. Skicka iväg mig på första konferensen för sju år sen. Där var det ingen som sa någonting om olja. Men ja, nu står vi här. Och så är mina nästa kommun, då, eller grannkommunen. Jonna Ahlberg heter jag och är beredskapssamordnare i, i Höganäs. Jag har varit det i tio år och jobbar främst med krisberedskap och civilt försvar och lite säkerhetsskydd och lite allt annat som ingår där också. Ja, Ingrid Håstad, Sweco, och, och jobbat med oljejouren. Vi sågs igår också. Tack. Eh, och det här var ju ett i sammanhang, det här sammanhanget pyttelitet eh, påslag, egentligen får säga. Eh, som hände mitt i semestertid. Både Jonna och jag var på semester. Eh, Då är vi ju ännu längre söderut i Sverige. Ni ser Helsingborg, Höganäs. Så Det här kommer alltså på gränsen mellan Helsingborg och Höganäs. Det eh, slår ju till på... Varför kommer det alltid naturreservat och sånt? Alltså, vi gjorde det här med. Eh, Grållegrunds naturreservat, också väldigt fågelrikt. Eh, Fantastisk biologisk mångfald. Eh, pff, jättejobbigt att sanera, kan jag säga. Eh, men det kom också på lite mer lätt eh, lättsanerat. Dels uppe höga eh, Höganäs kommun, då, Vikens eh, strand. Eh, här nere, Domsten, också en eh, fantastisk badstrand. Så de var ju baggis. Eh, men eh, däremot här, då... Ja, som ni ser. Inte det lättaste. Men vi tänkte ta lite om händelseförloppet här. Ja, Vi kan också börja med att säga att Höganäs har en egen räddningstjänst. Helsingborg ingår i ett räddningstjänstförbund, Skåne nordväst. Och Höganäs har ju ett samverkansavtal med räddningstjänsten och de har systemledningen från Räddningstjänsten Skåne Nordväst, men vi har samma TIB. Så vi, Höganäs, köper TIB-tjänsten också av förbundet. Eh, och Det har vi lite erfarenhet av nu, eh, hur, hur det går, eh, när... Eh, och det ser ni här också. Eh, vi har då RSNV, TIB, här, Höganäs kommun och sen Helsingborg. Larmet kom in 18.15. Eh, till vår kommun kom det in genom att en allmänhet, en medborgare, ringde till vår lokala räddningstjänst, och sa jag är ute och går med hunden i viken. Det ligger olja på stranden. Aha, okay. Räddningstjänsten åker ut, tittar, kör hela strandremsan ser att det ligger olja på stranden, ser ingenting i vattnet. Beslutar sig mer eller mindre omedelbart att det är ingen räddningstjänstinsats. De kontaktar såklart klart Räddningstjänsten Skåne Nordväst, Räddningstjänstförbundet Tibben får larm, inre befäl får larm. Då kommer det också fram, som Elisabeth kommer säga att det finns också en påregning från Helsingborg, Alltså i domsten, tror jag det var att det finns olja på, på stranden. När vi får larmet i Höganäs och räddningstjänsten beslutar sig snabbt för att det är inga räddningsinsats, så kontaktar de vår miljöavdelning. Vi åker ut direkt. Vi, nu är det kommunen, jag jobbar inte på miljöavdelningen. Men, men alla är i kommunen. Vi åker ut och spärrar av stranden. Det är ju en jättefin sandstrand. Viken, Bona gillar att bada. Det är augusti, fint väder. Sommar, helt enkelt, i Höganäs kommun. Mycket folk. Spärrar av det, är det man ser. Blir klara strax innan midnatt på lördagen redan. Eh, väntar eh, sedan till söndagen, eh, när det blir ljust igen, eh, och börjar sanera. Höganäsborna är ganska... Eh, ska jag säga, är ganska eh, de tittar mycket på sociala medier. Vi är väldigt aktiva i sociala medier i Höganäs kommun, så de förväntar sig väldigt mycket information, och väldigt snabbt. Så vi var ute, tror jag det var, redan 19.30 på lördagskvällen med att gå inte till stranden. Vi vet inte vad som har hänt, men det ligger olja. Men precis som i, i, i Varberg och Falkenberg så regnade det ju inte i Höganäs, förutom på söndagen efter detta oljepåslaget. Den enda regnrika dagen i Höganäs på hela året. Ehm, och Där har vi lite tur, för då är det inte så många som och går och morgonbadar. Ehm, så att vi samlas där på söndagsmorgonen. Ehm, står i vår lilla grupp med miljöavdelning, med lite parkjour-folk ehm, och egentligen tänker vad ska vi göra. Ingen av oss har erfarenhet. Ehm. Men vi kommer fram till att eftersom oljan ligger mycket i tång, det ligger i klumpar så sanerar vi oljan. Vi tar en gallerskopa och föser, över, eller föser iväg oljan. Vi får också kontakt med Ingrid. Det känns det genast mycket tryggare. Och sen fortsätter helt enkelt saneringen, så vi kommer igång väldigt, väldigt fort. Fast vi vet fortfarande inte var, var oljan kommer ifrån. Kustbevakningen är är på plats. Det finns ingen olja i havet. Den ligger bara på, på stranden, helt enkelt. Mm. Ja, om man då säger att det gick väldigt fort i Höganäs. <hör> gick det lite mer långsamt i Helsingborg. Ehm. TiB kontaktar eh, då miljöförvaltning och stadsbyggnadsdirektör Sen händer här ingenting. Så. Det går ut ett VMA eh, då, som vi kommuner inte blir informerade om. Eh, TiB informerar oss fem minuter innan de avblåser VMA. Alltså, då hinner vi ju liksom inte riktigt... Eh, I alla fall inte vi i <laughs> Helsingborg hinner inte riktigt med i kommunikationen. Eh, så... Ja, jag hade en liten diskussion med vår eh, presschef. Liksom, ja, men VMA är jag avblåst, då kör vi. Jag bara nej, det är fortfarande badförbud. Eh, folk får inte vistas på, på stränderna. Och där tog det ett tag innan liksom, vi internt... Liksom, var, hur kommunikationen skulle skulle gå ut. Så även om det liksom inte gäller VMA så måste vi ju informera allmänheten vad som gäller. Men i alla fall, då, så här händer ju ingenting eh, på lördagen. Eh, söndag förmiddag tycker ju vår stadsbyggnadsdirektör liksom att mm -hmm, det är någonting som saknas här. Höganäs är sig igång, men det händer ingenting hos oss. kontaktar min chef, hon kontaktar oss. Först då Gå vårt igång. Kommunikation går ut till allmänhet. Jag drar igång vår entreprenör. Allting är upphandlat i, på privata aktörer i Helsingborg. Förbereds. Så vi kommer ju alltså inte igång med sanering förrän ett dygn efter Höganäs. En del skyltar sätt upp. Inte tillräckligt, tycker vi. Ännu mer spärras av. Sanering fortsätter. Eh, och sen kom ju Ingrid. <laughs> eh, men i alla fall, det, det är ändå ganska många då framgångsfaktorer. Ja, I Höganäs så eh, har vi ju en krisapp som heter CoSafe och eh, Den fungerade väldigt bra. Eh, där kan man skicka meddelanden, och det gjordes ju direkt i krisledningen under lördagen. Så där kunde vi uppdatera krisledningens gruppen då som, som vi har i sådana här händelser. Vi kommunicerar ganska mycket genom film. Också väldigt uppskattat av invånare, och tydligt där man då filmar och intervjuar ansvariga. Vad är det som har hänt och vad man kan förvänta sig. Samarbete med kommuner emellan, också en framgångsfaktor. Jag vet ju alla som jobbar på... Ja, egentligen alla aktörer här inne, hur viktigt detta är. Vi fick väldigt snabb hjälp av olje Och En framgångsfaktor var att ta ett snabbt beslut och en tydlig delegationsordning. Och också våga ta beslut när vi kanske inte sitter på så jättemycket kunskap. Men att man tillsammans vågar ta beslut och gå framåt. Nej, även om man nu inte vet exakt hur långt ut eller hur lång sträcka det är. Alltså, det är bara att liksom köra på. Som vi har ju en entreprenör med, med stora resurser. Även om det då tar lite tid, innan, tar några timmar innan de kommer igång. Men de kan ju backa upp med väldigt mycket. Och Som vi ser på den här bilden, här är vi ju samlade allihopa, både oljejour och båda kommunerna så att alla hör samma sak och att vi liksom kan kommunicera eh, samma sak. Sen har vi ju lite att lära av det här. Eh, den här oljeskyddsplanen som vi båda har... I och med att vi då hoppar över räddningsfasen, den här eh, oljeskyddsplanen Alltså, det var ungefär traditionellt brädspel, gå direkt till mål eller så. Så det liksom blev gå direkt till, eh, till sanering. Eh, räddningstjänsten, eller TiB, har väl erkänt. Hm. kanske skulle informera att er kommuner lite bättre och lite tidigare. Och sen kommer vi ju till det här. <laughs> Där höll vi på att eh, åka riktigt på pumpen. Ja, det här är ju någonting då. Det här ju någonting att man ska ta prov på oljan för att kunna bevisa att det är mineralolja. Och Det hade jag faktiskt inte. Det visste inte jag, att MSB kräver det. Eh, att man ska kunna bevisa att det är mineralolja. Eh. Och, och också då i våra oljeskyddsplaner så står det ju att det är Kustbevakningen eh, som ansvarar för provtagningen. Eh, men i och med att vi då, eh, dels då hoppar över Hela det här. Eh, och Sen så fick vi ju höra att det var sekretess på det så det skulle vi inte få ta del av i, i vilket fall som helst. Nej, och sen var det väl så att man analyserade inte oljan till slut Nej. I alla fall. Mm. för att man inte visste vem, <coughs> vilken utsläppande part var. Eh, och Det blir också lite märkligt. Om någonting ska hålla i rätten så är det ju Kustbevakningen. Det är ju ni som ska ta prover. Det, hjälper, det räcker ju inte att kommunen gör det. Mm. Eller någon annan. Men jag tycker att ni gjorde en, en jättebra insats. Och sen så har ju ni pratat lite grann om det här med, med era larmkedjor och sånt. Att Det kanske inte riktigt fungerar, men ibland, ofta så är det nog så att man behöver ha... Även om man har jättefina larmkedjor och en, en checklista som man ska gå igen. så behöver man ibland man behöver ringa, ringa en vän eller en livlina. Liksom. Man måste ha sitt eget... Eh, sitt eget nätverk. Och det är det jag tror också. Att jag, jag tror att generellt sett, liksom att om man... Eh, det här med vi, vi, hur, hur ska man ska få det här upp på agendan. Jag tror fortfarande att det är så att vi, vi är ett antal eldsjälar som, som brinner för det här och det måste vi fortsätta göra och se till att det kommer in folk. För att Jag tror att man måste se det här som sin baby och förstå den här komplexiteten och det är inte så lätt att göra det innan man har varit med om det. Tack så mycket. Vi behöver dra ett litet